Ikväll så drar min programledarkollega René Nyberg igång klassfesten här i TV4. Och först ut och tävlar jag, det är Kjelle Bergqvist och Maria Montazami. Välkomna. Tack. Hur är läget? Bra. Det är alldeles lysande. Ja. Alltså jag måste ju... Jag måste tävla. Jag är ingen tävlingsmänniska, jag tävlar aldrig. Eller? Tyckte du att det var det? Nej, kanske inte just det i det sammanhanget. Det är ju en tävling, men med humor. Ja, precis. Och ganska lättsam. Ja, men ska vi ta en liten sneak peek först innan vi rotar vidare i hur du har i skolan? Vi gör det, va? Kjell, du var ett modelejon, en bråkstake, en prankmaster, ett ljushuvud och en sjusovare. Tvåan är väl ganska självklar, tror jag. Du var en bråkstake? Ja. Ja. Sen var jag kanske lite modelejon också. Ett modelejon. Ja. Och sjusovare. Och en sjusovare. Ja. Okej. Ja du Kjell, man undrar ju lite grann din egen beskrivning eller det du gissade på där. Vilken bild hade dina klasskamrater? Stämde det hyfsat överens? Jag tror inte att det stämde så bra överens. Jo, det stämde det? Väl ganska bra faktiskt. Gjorde det? Ja, ett modelejon, definitivt, vilket var roligt. Och sen så hade du ju en... Du var ju en prankmaster, du kom ju in i klassrummet. Flera gånger och ja, drev med läraren. Med läraren. Vi hade en mattelärare, Linton. Han var lite tankspridd. Så jag gick inte in med andra gänget, utan jag gick in 2 minuter efter och knackade på dörren och sa: tjena, ursäkta att jag är lite sen idag. Ja, det gör ingenting. Välkommen, Bergqvist. Så hoppade jag ut genom fönstret, sen gick jag runt och så kom jag in en gång till. Oj. God morgon, magistern, ursäkta, jag är lite sen. Ja, varsågod, sitt, Bergqvist. Det där kunde pågå 3, 4 och 5 gånger och han reagerade inte riktigt. Ja, men ganska harmlösa skoj. Ja. Men alltså klassfester, det kan ju bli lite awkward, det kan bli lite pinsamt, kan bli lite jobbig stämning och sådär. Hur var det? Nej, jag märkte ingen jobbig stämning. Nej, men det är ju det som är grejen med Kjell. Jobbig stämning kanske inte är ett nöjesprogram på det viset. Men jag menar, när man träffar sina gamla klasskamrater. Att det liksom, många faller ju tillbaka i samma roller. Ja. Och det ska jag säga, oavsett hur känd, hur många scener man har stått på eller hur många kameror man har tittat in i, så infinner sig en nervositet hos alla gäster. För att det är... någonting lite så här, det är skräckblandad förtjusning att återförenas med sina gamla klasskamrater. Ja, du har ju själv varit med, alltså, inte som programledare som det är nu då, utan du är även utsatt för detta. Precis, jag återförenades med min klass när Kat Sahlström var programledare för det här. Men det är det som också är lite tjusningen med det. Mm. Men grejen med Kjelle, det är ju att du är ju liksom, som någon av killarna i klassen sa... Ja, men han har liksom båda mackorna på jorden, va? Mm. Och grejen är att Kjell är ju precis likadan. Ja. Hur många guldbaggar du än har där inne i din garderob, eller vad du har. Ja, jag är i garderoben, tack. Tycker du själv att du har lyckats behålla fötterna på jorden genom karriären? Ja, det tycker jag verkligen. Faktiskt. Beviset är ju att det är jävligt mycket känna Kjelle på stan. Känna Kjelle. Ja, du hörde, jag sa ju också det. Ja. Och, jag menar, de här gubbarna som säljer Situation Stockholm och allt. Det är känna Kjelle, hur läget är okej med ungarna. Och jag har aldrig träffat dem, men det är känna Kjelle ändå. Men då tänker jag på, då när du kryssade i där vad du tyckte att du var, vad de andra klasskompisarna tyckte att du var. Men det här engagemanget som du har, som inte går att ta miste på. Alltså fötterna på jorden, men sen samhällsengagemang och ditt liv i Thailand när ni hjälper barnhem och så vidare. Fanns det ett samhällsengagemang även tidigt hos dig? Eller medvetenhet om samhället på något sätt och sådär, eller? Alltså där, tror jag. Vi var ju ingen beläst familj hemma. Utan det fanns inte liksom tid för det. Minnet av pappa, det var en man som somnade med kvällstidningen i knät. Men jag har nog alltid, redan på skoltiden, stått upp mot mobbare och tagit parti för dem som råkar illa ut. Lite skolpolis redan då. Fast du stod på de svaga sida även redan då, kan man säga? Eller? Ja, absolut. Nej, men sen har jag ju alla år verkligen levt efter mottot att ge åtminstone bort det som blir över. Så att jag har ju stor del av mitt liv delat med mig verkligen. Och nu har vi också min fru och jag och min son, det är väldigt noga, Leo, 11 år, startat en stiftelse, familjen Bergqvists insamlingsstiftelse.
Och där är Leo, 11 år, också med. Det är jättenoga. Han säljer kakor och saft utanför skolan för att samla in pengar till barnhem och till vår stiftelse. Han spelar ukulele utanför Konsum. Ja, coolt. Ja. Fint. Så att, nej, men nu har det ju sista 5-6 åren känt att nu teatern är borta och jag kommer faktiskt ägna mitt liv åt att filma här hemma på somrarna och dra in stålar som jag sen kan använda och göra lite nytta på annat håll där folk behöver hjälp. Färligt att höra. Alltså René, du har ju korsat mer än en gång Kjells väg genom åren, men jag tänker på, fanns det någonting här som du upptäckte som du inte visste om honom eller en egenskap som du såg? Men snarare just att det faktiskt bekräftades genom klasskamrater och historier och anekdoter om hur Kjell var under skoltiden. Och det ska jag säga att det gjorde det även med Maria Montazami, ja, det såklart, som han möter. Ja. För Maria är ju på en egen planet som är otroligt härlig och underhållande. Det verkar vara en fantastisk planet. Verkligen. Jag skulle vilja vara med där. Ja. Och den var ju likadan också när hon gick i skolan. Hon säger ju så här, jag ville bli rik. Det var det jag ville. Och jag ville vara i lilla huset på prärien och ha ett konstigt barn och allting. Och så blev det. Så att hon är liksom precis likadan och det är fantastiskt tycker jag. Det var därför jag reagerade med tävling. Vi hade så jävla kul. Vi hade galet roligt. Man får säga så här, tävling då. Och jag ska säga att Maria Montazami ställs mot Maria Montazami, för hon hade etta i engelska. Så vi tar dit Anna Blomberg som Maria Montazami. Ah, snyggt. Som ger henne då lite engelska glosor att översätta. Ja. Väldigt kul. Bör klockan 8 ikväll? Ja. Ja. Kan du avslöja några andra, bara lite kort deltagare längre fram? Absolut. Nästa vecka så kommer en kompis till Kjelle, nämligen Claes Malmberg som möter Hanna Hedlund. Vi har Tina, Mat-Tina, som heter Samir Badran. Ja. Också kul. Eva Fröling, också stor skådespelerska som möter stylist Jonas, Hollywood-stylist Jonas. Men ikväll är det mannen som tryckte en glass i ansiktet på rektorn eller läraren. Ja, den historien har hängt med nu i 50 år. Och blev religerad. Ja. Men smartast i klassen ska man också inte glömma bort. Det förvånar mig faktiskt inte på något sätt. Nej. Ja, tack. Ja. Nej, men jag blir inte förvånad när jag hör det i alla fall. Så att jag ska titta, det lovar jag. Det gör säkert många av dem som tittar nu. Kul att se dig igen. Kjelle, säger jag då. Ja. Och René, kul att träffa dig igen. Tack, Jeppe. Ja, tack snälla. Det var bra. Nu är vi alla med varandra här. Så att, okay. Jag är jämfört. Ja, hinner vi in någonting på samhällsengagemanget, eller har klockan gått? Ja, klockan har nog gått, men jag tänkte att vi täckte in det ganska bra när du berättade om ditt engagemang och Thailand och även hur jag du var som barn. Jag är ju ute nu ganska hårt på sociala medier med en grupp som jag har startat som heter Vad som helst, men aldrig SD. Mm. Så det ägnar jag mina nätter åt nu, kan jag säga, att föra fram det budskapet och faktiskt föra fram deras usla politik framför allt. Tack Kjell Bergqvist. Vi ses om en liten stund.